Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen läste vi om Kenneth R. Timmermans grundliga information från Mellanöstern och Iran. En person som verkligen är bevandrad i den iranska regimens förehavanden under en mycket lång tid. Vi fick till och med nya detaljer om hur Iran varit på utbildning i Karlskoga för att lära sig mer om Bofors vapen. Hur många uppgifter om hur stora och kraftfulla som motorerna var på de Boghammarbåtar som såldes till Iran, som Iran, enligt Arnold Sundqvist, monterade robot 70 på för att orsaka stora problem i den Persiska golfen. Båtar som kunde göra upp till 45 knop. Det var ju på just dessa som serienumren stämde med de som Arnold grävde fram från Bofors. Uppgifter om att 30 av dessa båtar såldes redan under 1984, men att det totalt skulle ha rört sig om ett 50-tal båtar. Vi fick reda på att den iranska militären under våren 1985 reste till Karlskoga och köpte 400 robot 70-missiler och 10 bärraketer för $58 miljoner, vilka 200 nådde Iran i juli 1985. Vi fick också reda på att dessa patrullbåtar användes för att skjuta på transportfartyg som skeppade vapen till Irak, men ironiskt nog också träffade skandinaviska tankers, möjligen fyllda med olja från Iran som betalning. Det är uppenbart att Arnold fick just detta uppdrag från amerikanska myndigheter att undersöka dessa vapen ombord på patrullbåtarna, eftersom de orsakade så mycket skada i Persiska golfen. Det finns väl ingen som kan ifrågasätta dessa uppgifter längre från Arnold. Vi får dock se om vi kan kontrollera fler av hans övriga uppgifter framöver. I denna del ska vi fortsätta att gräva upp uppgifter från personer som inte lyfts fram i svensk media, fortsatt i ett folkbildande syfte. Många kanske tycker att det är tradigt att vi högläser en massa artiklar från personer från andra länder. Men det viktiga är att förstå den skillnaden vi försöker lyfta fram. Att utanför Sverige har så många andra fått reda på så mycket mer än vi via svensk media. Den riktigt stora poängen är att förstå hur skadlig som MS Medias propaganda är och har varit under så lång tid. Att den har varit i maskopi med stater och regeringar för att pusha fram olika vilseledande narrativ. Det är precis det här som nu kommer fram i USA för er som följer denna kanal. Fördelen med andra utländska personers insikt om vad som hände kring Palmemordet är att den inte är färgad av det sjukligt stora förtroende som svenskar har haft för politiker, myndigheter och media. De är inte färgade av bortförklaringarna, villospåren och förminskningarna, för de ofta vet hur korrupt regimer och regeringar kan vara. För personer i USA är just rätten att ha vapen en frihet, även om staten går emot den egna befolkningen,
vilket i alla fall säger en hel del om att de har denna grundläggande inbyggda kritiska hållning till vad regeringar håller på med. Förespråkar verkligen inte ett liknande system i Sverige, men det finns en poäng i att vara kritisk till vad vi matas med och vad de bakomliggande motiven kan vara för det. Annars är man inte fri att tänka själv, uttrycka det, och vi kommer inte kunna genomföra verkliga demokratiska val. Poängen är såklart att också lyfta fram denna information och detta underlag för att vi ska kunna dra slutsatser om vad som ledde fram till själva mordet. Mycket av den här utländska information har varit väl dold i Sverige under så många år. Det ger även ytterligare belägg för mörkläggningen. Jag menar att när man väl har fått en möjlig och välbalanserad, rimlig förklaring som inte i alla detaljer nödvändigtvis är korrekt, så har vi en bättre förståelse för vad som faktiskt har hänt och möjligheter att gräva vidare i omständigheterna, men framförallt vara mer kritisk till vad Sverige nu håller på med i världspolitiken. Och vad vi ska göra i framtiden. Det är även denna del som får kategoriseras som en del i det mycket välbehövliga uppvaknandet som Sveriges befolkning står inför. Som ni förstår behöver vi verkligen fördjupa viktiga uppgifter i sin verkliga kontext för att kunna dra rimliga slutsatser om vad som kan ha hänt i ett rimligt händelseförlopp som kan vara i linje med verkligheten, men som i alla fall är en arbetshypotes att arbeta vidare med. Försök att ta till er så mycket ni kan av det som lyfts fram. Det är relevant och vi kommer att förklara mer framöver varför. Då kommer ni mycket bättre förstå kommande resonemang vad gäller konkreta uppgifter kring hur operationen att avrätta statsministern kan ha gått till i sin helhet. Men också i sin kontext. Det är verkligen ett folkbildande upplägg och en arbetsmetod som vedertaget tillämpas på normalt utredningsarbete och motivdrivet undersökande. Som parallell minns ni kanske min Sydafrika-fördjupning för att bättre förstå kontexten som informationen Boris Ersson kom hem med redan 1994. Som sedan ledde fram till att på ett helt nytt sätt förklara varför det aldrig var en slump, eller som svensk media målade ut det, bara i förbifarten, som Egendon Kock berättade om vem som låg bakom Palmemordet. Det handlar alltså om att hitta vettiga och rimliga förklaringar i bakomliggande motiv till hur folk handlar och beter sig. Även när media försöker chocka med att det var så oväntat och konstigt, samtidigt som man så uppenbart målar ut de Kock som världens värsta avskum. Fördelen är att du kanske förstår att det ofta är vanliga agerande människor, precis som du och jag, som ligger bakom det som händer. Oavsett allt det som de Kock varit inblandade i, så var det nästan bara han som fick ta all skit för vad den sydafrikanska regimen gjort under så lång tid. Och som ni borde förstått tidigare med hur hela det överslätande upplägget i Sydafrika utvecklade sig, så förstår ni att det västliga makter som såg till att det fick bli på just detta sätt. Och det var därför som de Kock såg till att försöka dra med sig i alla fall andra i sitt fall. Så denna gången fortsätter vi rikta blickarna på en person, John Andersson, faktiskt med en svensk koppling i grunden, och ta reda på vad han berättar om som kan vara relevant för denna utredning. Vi läser om vad journalisten Anders Leopold skriver om honom. Den svensk-amerikanske journalisten och debattören John P. Andersson har under 11 år studerat mordet på John F. Kennedy 1963. Han har lärt sig hur CIA arbetar. Mordet på Olof Palme är en CIA-operation, anser han. Dåvarande vicepresidenten George Bush, tidigare chef för CIA, styrde tillsammans med också dåvarande CIA-bossen William Casey-marionetten från Hollywood, Ronald Reagan. Den så kallade Tove-kommissionen, som utredde hur Vita huset skötte mellanhavandena med Iran och gisslan, styrd av samma CIA och enligt eftermälet inte på något sätt trovärdig, fastslog i alla fall att Reagan visserligen undanhöll allmänheten en del sanningar om Irans /Contras-affären, men att han inte gjorde det avsiktligt. Skälet var att han själv undanhölls de coveroperations som genomfördes av CIA under Bush/Case ledning. Andersson kallade War for Profit, vilket kanske kan översättas som krig för att ge ekonomiska vinster. Det var vapen- och droghandel över hela västvärlden som gav de stora pengarna, ofattbara summor.
Det var när Sveriges statsminister och FNs fredsmäklare Olof Palme vägrade att låta dem använda det Boforsrot för att sälja amerikanska vapen till tillåtna länder för vidarebefordran till Iran, som han skrev under sin dödsdom. John P. Andersson stod på barrikaderna under Vietnamkriget. Han har precis som ett antal CIA-agenter, vilka avslöjat sina kunskaper om den fascistiska skuggregeringens verksamhet i USA, valt att använda sig av täcknamn. Ett av skälen är naturligtvis att överleva. Av det du läst förstår du också att han heter något helt annat. Leopold Report låter honom tala fritt, vilket inte alla gör. Vi vet vem han är. Vi gör det för att vi anser att han har hög trovärdighet. Den baseras på dokumentation som inte kan offentliggöras här med tanke på hans informatörers, hans egen och hans familjs säkerhet i USA. Så nu har vi en person som är väl införstådd med hur CIA opererar och att Ronald Reagan bara var en skådespelare som fick fronta folket. Att presidenten då kunde svära sig fri från allt det smutsiga som de i bakgrunden pysslade med. Det var alltså just Bush som höll i trådarna tillsammans med William Casey. Lägg verkligen dessa namn på minnet när vi nu läser Johns artikel rakt av. Så alla kan ta del av viktig information som även jag kan missa i kontexten. By John P. Anderson. The responsibility for Olof Palme's murder belongs with the CIA and the political network in the world controlled by the American intelligence apparatus. I tend to think that the CIA and George Bush are the bad guys. Here, Bush continued the policies of wars for profit with deliveries of weapons to Iran, Iraq and the Contras. The Prime Minister of Sweden, Olof Palme, was assassinated in 1986 as he exited a cinema at around 10 p.m. with his wife. Olof Palme was certainly a controversial politician in Sweden, and had during the decades before his murder become controversial even outside the borders of Sweden. He became the Social Democratic Prime Minister for the first time in the late 60s, and by this time he had already acquired a high profile on the Swedish political scene and was even somewhat known on the US one. As the Vietnam quagmire deepened, Palme took a strong stand against the American policies and even led anti-Vietnam War demonstrations through the streets of Stockholm. I myself participated in some of these demonstrations, although I never caught a glimpse of the well-known politician. The assassin managed to escape from the death scene, running through some small streets towards a local park. In the aftermath of the murder, the police authorities gravitated towards investigating the small Kurdish community in Sweden. Soon the newspapers were filled with stories of threats made against Palme by Kurdish extremists because of some actions taken by Palme that were considered detrimental to the Kurdish cause. In the long run, these suspicions didn't pan out, and within a few years a local Swedish hoodlum, Christer Pettersson, was indicted for the crime and subsequently convicted of it. The conviction was appealed, and the Swedish Supreme Court soon freed Mr. Pettersson for insufficient evidence. The prosecution again tried to bring the suspect to court but was stopped by the same court for similar reasons. From afar in the US, I occasionally followed the developments, noticing the mushrooming leads that seemed to point in all kinds of different directions. Parts of the local Swedish police were suspected of the crime, then the Kurds again, followed by other suspects like the Chilean Operation Condor, the European terrorist organization P2, the South African apartheid regime's intelligence services, not to mention the local Swedish extreme right. When I first heard of the assassination, I was sure it was politically motivated. I knew for a fact that Palme was hated like few other politicians in Sweden by his opponents, somewhat for his effectiveness but mainly for his cutting and sarcastic political debating style that left his opponents frequently in tatters. My own father, a farmer, was no lover of social democracy in general, and Palme especially was like a red shirt in front of a bull to him, leaving him frequently sputtering with indignation. It wasn't far-fetched to believe that a local Swedish political fanatic could have committed the deed. But I thought I knew it was atypical of the Swedish temperament to commit such a brutal political crime. The papers afterwards frequently lamented the fact that Sweden now had lost its innocence, not unlike the US reaction to the JFK assassination.
My early suspicions inevitably turned towards the U.S. intelligence services, since I knew that they would have no qualms about getting rid of Palm if it would further their purposes. From my studies of the Reagan administration, I knew that it was very likely that the CIA had sabotaged the Carter rescue attempt of the American hostages in Iran. The attempt turned out to be a disaster, with helicopters and airplanes colliding even before any serious attempt was underway. I was sure that the rumors of the October surprise were correct, since even a Reagan insider confirmed that the Reagan campaign had closed a deal with the mullahs in Tehran to delay the release of the American hostages so that President Carter wouldn't be able to claim credit for the release and thus win the 1980 election. A friend of mine, who had become tired of my interest in the JFK assassination, suggested that political murders in the US were no big deal. Even Sweden had prominent politicians murdered. This was during the time that the prosecution still was pursuing Christer Pettersson, the freed suspect. I recall having to bite my tongue, since I wanted to reply that the murder of Palm could probably be traced to the CIA and its sister organizations. A few years later, my suspicions gained considerable credence. During my perusal of political controversies on the internet, I ran across a former American CIA agent by the name of Chip Tatum, whose spilling of the beans were interesting to say the least. According to Tatum, the US had been awash in political shenanigans during the 80s. The CIA had financed the Contras with drug sales in targeted black neighborhoods and corrupted the then governor of Arkansas, Bill Clinton, in the process. All this activity was headed by George Bush, the vice president. Any individual standing in the way of this criminal operation was summarily done away with. I bolted upright when Tatum revealed that the Prime Minister of Sweden, Olof Palme, was murdered on behalf of a hidden organization, the OSG, which had a certain Colonel Oliver North in a leading role. North's ultimate superior was Vice President George Bush. I quickly drew the conclusion that the investigation into Palme's murder was the same type of cover-up operation as the Warren Commission had been. It seemed to me that the reach of the American intelligence agencies extended all the way into the top echelons of Sweden's political elite and police authority. In my mind, I conjured up training facilities somewhere in the US, where naive Swedish politicians and police investigators were sent to learn how to run an investigation in such a fashion that the cover-up would have a minimal chance of being exposed. I have a feeling that their teachers were somewhat confounded with some of the careless statements by leading Swedish pupils, though. One investigator let slip: if the truth about the assassination of Olof Palme were ever to be known, it would shake Sweden to its foundation. Another commented, it would be best if the murder of Palme were never solved. One of my suspicions from the elections of 1992, the fact that there had to be some political dirty tricks behind the inexplicable withdrawal of candidate Perot during the summer of 1992, turned out to be correct. Salandria's law definitively suggested that some action on behalf of the Bush campaign had caused Perot's damaging exit, and Tatum confirmed it. In fact, he revealed that this episode was the determining factor in his decision to quit intelligence activities. Tatum had been approached by the OSG and Bush to assassinate Perot, but had refused, since he didn't want to be involved in the killing of American citizens as opposed to foreign ones. He informed the shocked officials that he had stacked away evidence of criminal activities by the Reagan/Bush administrations in at least 6 countries, and if he didn't check in at certain times, these recipients were to release the documents. He agreed to let himself be framed on minor charges in order to acquire a felon status that could be used against him in case he went public. But when his wife was subsequently also jailed, Tatum went public anyway. Since a few years now, he has disappeared totally from the scene. Some say he has made a deal with the establishment to keep quiet, and some say he probably has been mixed in concrete and is resting on the ocean floor. In early 1999, I had managed to acquire a tape featuring Chip Tatum, where he disclosed how Palme had been set up and murdered, and I was pondering if it was worth it to try to alert Swedish newspapers to the fact that this valuable tape existed. I decided to write a story about the new evidence and sent it by email to the 3 largest Swedish newspapers. Then I proceeded to wait to see if there would be any reaction. I was soon disappointed. There were no mention of this new angle to the continuing Palme investigation. In fact,
other gossipy assassination angles frequently appeared, but the tape of Tatum disappeared into the dark recesses of the papers. One such story featured the Kurd leader, Öcalan, who with the help of CIA had been captured by Turkish authorities and transported in bondage to Turkey. Soon afterwards, reports from Turkey had Öcalan saying to his captors that his former wife was behind the assassination of Palm. I had to laugh to myself. The CIA and its Turkish sister organization certainly didn't waste any time putting out disinformation. Later I ran across a Swedish retired journalist who had set up a website about the Palm murder. This journalist, who during his career often had met with Palm, was on the right track when he thought that it was worthwhile to pursue the CIA angle of the assassination. I decided to send him the story I had written for the Swedish papers and hit pay dirt. Within a few days he had plastered a shortened version on his website, where the story promptly died. Not one paper followed up on the revelations. I quickly drew some conclusions about the reach of the American intelligence agencies. They obviously had their tentacles all the way into the managing structures of the main Swedish media. Here is the whole story from which excerpts were published. My name is John Anderson. I was born in Sweden, emigrated to the United States in the 1970s. During my youth I participated in anti-Vietnam War demonstrations in Stockholm, and saw Olof Palme as a political hero of mine. As we all know, Olof Palme was assassinated in 1986 and the case is still unsolved, although there is an abundance of theories about who and what was behind the assassination. Since the advent of the internet, I have been able to follow the news in Sweden about the continuing investigation while living in the United States, slowly absorbing its culture and political secrets. This perspective of mine, gained over the last 2 decades, have led me to a simple conclusion. The responsibility for Olof Palme's murder belongs with the CIA and the political network controlled by the American intelligence apparatus. In my hands I have a tape of a CIA black bag operative stating knowledge of a decision by the same apparatus to eliminate Palme using a South African operative. I believe this person to be telling the truth. How did I arrive at such a conclusion? I grew up with a youthful admiration for all things American, not unusual in the late 50s and early 60s. As I gained more knowledge, this was tempered by my distaste for U.S. support of all tin pot dictators around the world, and of course because of Vietnam. A defining moment in my life was the assassination of JFK in 1963. Since I came to the U.S., I have studied this assassination a great deal and in the process discovered the truth about American democracy. Not only was there a coup d'état in 1963, but the modern history of the USA is bunk, a myth propagated by the mastering of public relations at the service of a shadow government, instituted in 1947 if not earlier. In order to understand what has happened, we need to go back to the 30s. The Great Depression brought FDR to power, and with him policies that were abhorred by the powers that be in the USA. Within a year of FDR's ascent to the presidency, large parts of the establishment were conspiring to overthrow FDR in favor of a fascist state. This is verifiable history. The coup failed because the general, who had been tapped to lead the overthrow, balked. The media wouldn't reveal the coup attempt since the economic elite was behind it. This same elite watched Hitler tame the Depression by turning his countrymen against the Jews and establishing a war economy while profits were still low to non-existent back home. They watched Hitler go down in flames, and they decided that what was needed for the USA was a setup like Hitler's, but concealed in such a way that the people would have no reason to object to fascist policies. And this is exactly what they created in the years following World War II. The enemy was easy and right around the corner: worldwide communism. Even better than the Jews. By now we know that the war economy lasted for a half century. It hasn't petered out yet because there are always other enemies right around the corner. The public relations and other aspects of the new system fell to the newly created CIA, which has put its operatives in every elite media institution in such a clever way that the vast majority of the people have no idea that they are spoon-fed only approved news. Here, finally, are the reasons for all undemocratic policies the U.S. has followed since World War II. The establishment knew of no other way of keeping a modern economy going but through the creation of a series of wars supported by the people through secret manipulation.
George Herbert Walker Bush was recruited by the CIA in the 50s. He was part and parcel of the Bay of Pigs invasion in 1961. He became CIA director in 1976 to protect the agency. He directed the efforts to defeat President Carter successfully through dirty tricks like sabotage of the Carter rescue mission to Tehran in 1979. He then closed the deal with the Iranians to delay the release of the American hostages so that Ronald Reagan would be elected. Whereupon he wrestled the presidency away from Reagan with the help of the CIA. He continued the policies of wars for profit with deliveries of weapons to Iran, Iraq, and the Contras. Regarding Iran, though, he had a problem. These deliveries had to be kept a secret because Iran was an enemy. In order to accomplish this, he needed third countries to collude with him by allowing end certificates for weapons to be routed through their countries to Iran. And this is where Olof Palme met his destiny. He was approached about letting Bofors route American weapons to Iran through false end certificates, and he refused. By this time, the powers that be had policies enforced to align wobbly and weak-kneed leaders of nations within the U.S. sphere of influence. So Palme was aligned by a South African operative. There is no doubt that influential Swedish politicians know what happened as well as parts of the Swedish police, but they are precluded from revealing what they know through threats and their own powerlessness. As far as all the false leads leading nowhere, this is the specialty of CIA since JFK's murder. They are masters at this game. The way they win is when people are so confused that they throw up their arms in defeat. The name of the CIA operative is Doyes Jean Chip Tatum. Later I sent the audio file with Tatum commenting on the murder, which ended up on the web page. Still not a word from the established Swedish media, although the site had hits approaching 50,000 per month. Recently this site had visits from 34 countries during one specific month, including visits from US military and government personnel. Vi har alltså även en till journalist med svensk anknytning, som också stämmer in många av de uppgifter som florerat. För honom har det CIA skrivet rakt över hela mordet. Jag menar också att hela skenutredningen påminner och kanske till om jag har gått skola i den amerikanska mörkläggningen som verkligen liknar Warrenkommissionen. Men ta verkligen in att John alltså har försökt uppmärksamma flera svenska medier på precis det som Chip Tatum har lyft fram, att Bush låg bakom mordet. Men den enda som visade någon form av intresse var den svenska journalisten Anders Leopold som lade upp informationen på sin hemsida. Men fortfarande hörde ingen media av sig. Började inte bli väldigt talande för hur uppenbart som hela det verkliga spåret har grindvaktats bort av svensk mainstream-media. Något som också John tar upp är den så kallade oktober-surprise. Kuppen som Reagan-Bush arrangerade, som handlade om att fördröja utväxlingen av amerikanska personer i gisslan i Iran till efter valet 1980, för att annars skulle de kunna riskera att förlora valet till Jimmy Carter. Vi återkommer till denna helt sjuka historia framöver. Nu har vi i flera delar lyckats plocka fram otroligt mycket mer information om det som Arnold tog upp i sin berättelse hos Sveb TV. Uppgifter som handlar om Bofors tillverkning och handel med olika länder i världen. Att det har handlat om att smuggla vapen via länder som inte är i konflikt, även om man har förstått att de landat i konflikter till slut ändå. Vi har fått uppgifter på hur föregångaren till Algernon till och med tipsade om hur upplägget skulle genomföras för att komma runt restriktionerna. Vi har uppgifter om hur Iran varit på utbildning i Sverige. Vi har flertalet uppgifter på antal sålda Robot 70 till Iran, vilka tidpunkter, vilka summor det skulle ha handlat om, och via Arnolds uppgifter att de till och med smugglats via en polischef i Malaysia, via ett svenskt bolag som ägdes av en rikspolischef, en Säpo-chef och en högt uppsatt sossepamp. Finns det överhuvudtaget någon som helst tvekan om vad för smutsiga händelser som har hänt genom åren till den fruktansvärt blodiga konflikten mellan Iran och Irak? Som Palme var mycket involverad i, som den vapenhandlare han visade sig vara vid tiden för mordet. Därför är det också mycket intressant att den svenska eliten senare under 1986 har ett möte där de högt uppsatta ledarna ska redogöra för vilka vapen som Sverige exporterat under just 1985. Under den tiden som enligt uppgift
I alla fall 200 robot 70 levererades till Iran. Vi läser kort om vilka som var delaktiga i denna sammanställning. Utrikesdepartementet. Utdrag ur protokoll vid regeringssammanträde den 22 maj 1986. Närvarande. Statsministern Carlsson. Ordförande och statsråden Lundqvist, Fält, Sigurdsen. Gustafsson, Lejon. Hjelm-Wallén. Petersson. Andersson. Bodström, Göransson. Gradin. Dahl. R. Karlsson, Holmberg, Hellström. Wickbom. Johansson. Lindqvist. Föredragande, statsrådet Hellström. Ni får gärna läsa hela det mörkläggande och överslätande dokumentet själva. Det viktiga var att förstå vilka som var uppsatt på listan över deltagande i sammanfattningen av dokumentet. Det som är mest intressant är listan över vilka länder som Sverige har sålt vapenutrustning till under 1985. Även 1984 finns inom parentes. Märkligt. I denna lista finns inga vapenexporter till Iran eller Irak. Summorna till Malaysia och Singapore är betydande, men täcker de verkligen 400 eller 200 robot 70? Inga summor som påminner om 85 miljoner dollar, eller ens hälften. Eller är det bara sådant som båtar och lastbilar som Sverige säljer till krigförande länder och därför inte är med på listan? Till och med Finland köper mer vapen än andra krigförande länder via de smutsiga vägarna som Sverige sedan länge utarbetat. Boghammar på Lidingö som sålde båtar som Iran monterade robot 70 på tas inte ens upp som leverantör av försvarsmateriel, men officiellt har han ju säkert bara sålt lite båtar till ett fullt krigsdrabbat land i Mellanöstern för att de ska kunna roa sig med Persiska golfen och ta lite spännande utflykter. Som Boghammar uppgav i förra delen behövdes ju ingen vapenexportlicens för de båtar han sålde till Iran, till hans förvåning, trots att de var vapenbestyckade. Han försökte i alla fall göra rätt. Hoppas verkligen att alla förstår vad som har hänt genom åren och att Ingvar Carlsson varit i allra högsta grad delaktig i mörkläggningen av Palmemordet. Med den vetskapen är det fruktansvärt provocerande hur han nu får sitta i tv och prata om hur duktig han själv var på att ena landet efter Palmemordet för att lyfta fram sin egen förträfflighet och sossarnas agenda i samband med skjutningen i Örebro nyligen. Hans självförhärligande inställning kommer möjligen ur hur han lyckades att med andra partiers inblandning och med MS Medias hjälp lyckas trolla fram en enad nation genom att fortsätta bedra hela befolkningen om vad som verkligen pågick i kulisserna i den smutsiga svenska vapenexporten som till slut fick en del uppmärksamhet. Och precis som vanligt brukar det sluta med att någon syndabock, som inblandade på Bofors, får ta smällen för vad som pågått så systematiskt högt upp. Ni minns väl hur Eugene de Kock fick ta smällen för allt som den sydafrikanska regimen varit inblandad i. Vi får se om vi kan gräva lite mer i vad som hände personer på Bofors framöver. Mitt i allt har vi alltså Ingvar Carlsson igen och de övriga i socialdemokratiska gardet som mörklägger och förminskar relevanta uppgifter. Man kan verkligen fundera på om det är Ingvars död vi går och väntar på för att locket ska kunna lyftas på den här mycket våta filten av smutsiga vapenaffärer i Mellanöstern, där det var många länder som delade på vapentillverkningen och leveranserna för att inte ens skulle räcka om bara några bidrog. Är det Ingvar som alla fortfarande backar? För ingen annan hade velat hantera situationen Palme och övriga vapensmugglare försatte Sverige i samband med Palmemordet. Är det därför som Ingvar sitter med offerkoftan på, så utstuderat i tv-sofforna och ältar om hur han fick ställa upp och nästan offra sig själv när Palmemordet väl inträffade? Och hela etablissemanget bara jönsar med och hyllar. Förstå vilken cynisk värld vi har levt och lever i fundera på allt detta när nuvarande politiska företrädare motsätter sig fred i vår krigsdrabbade omvärld, möjligen för att vi bara ska ha råd att rusta upp vårt eget försvar, samtidigt som vi strösslar pengar över rysk skräckspropaganda
I konflikter vi deltagit aktivt i och i en nationförstörande massinvandring. Skäms på hela det politiska etablissemanget och media som ställt upp på allt detta genom åren. Det är ett sjukt land vi lever i och enda lösningen är att lyfta fram allt detta i ljuset, i ljusläggningen. Precis det som vi kommer att se Trump och hans gäng göra framöver i USA, när den djupa staten en gång för alla kommer att få stå med byxorna nere i offentligheten. Det är då det ska bli spännande att se på vilken sida om sanningen, verkligheten och framtiden som det svenska politiska etablissemanget kommer att ställa sig på.